Alltså, vi grillar korv ja, tillsammans. Ja, och det är jättemysigt. Det är sexigt. Fattar du? Det är så himla mysigt. Det är grymt mysigt. Vi har gått och utforskat här ändå från vi var barn. Så nu har vi inte växt upp här, utan vi är bara här och grillar korv. Vi är jätte... Vi är scouter. Ja, så hej då!